välkomna till en ny video som inte är en sketch. Vi tänkte, vi har en mukbang. Vi ska äta korv. Det är vår kockskola som vanligt. Jag heter Pelle, han heter Göran Bengtsson och... Let's go! Därför, ja, vi tänker, vi kommer bara prata och äta. Det var gott. Jag måste ha någonting att ha korven med. För mitt bröd är redan lika varmt som korven. Men varför då? Alltså det var ditt fel som stämde det. Det stämmer. Ja, exakt. Alltså jag har en... vad är det här? Vad heter det? Gaffel. Den här har fått en bubbla. Vad är det? Exakt. Det var ditt Ha fel. respekt Det var för du som- kurven. Det var ju du som gjorde så att den började skrika och fick ont. Alltså Jag tänkte korvarna vi ska skriker. prata om det. Och så har vi en kaka här. Kaka. Som är efterrätt. Då En kan du dröm. äta den nu. Det är en dröm. Om man äter den här så kommer en lapp i. Och där står det... Du får bara som en drömmar. Grattis. Alltså... Visst, alltså tack för korven. Alltså, det kom vatten i den här bubblan. Det är korvblodet. Ja men oj. Kommer aldrig komma. Här kommer någon. Ingen sponsor. Den är inte sponsrad. Och den är pissäcklig. Oj, det var ju där märket kom. Märket kom ju där. Ja. Jag bara vi håller här så går det nog bra. Alltså vi äter för han börjar jävla fel. Oh Jesus. Okej, korv is really kul. Första korven. Ditt fel. Allt är För vad ditt vi fel. har. Men du tog ett kallt bröd. Nej, inte det här. Alltså jag vill bara att det ska vara fryst. Nej, jag vill inte att det ska vara fryst. Jag vill bara att det ska vara lagom. My name is Berten Hispelle. Always changed name. Ja. Okej, insomning på Viggo nu. Ja, okej, det var skitbra. Och där kommer komma en eldstråle. Kommer säga Cool blod effekt. eller någonting. Nu ska Vi det måste komma. redigera massa. Nu ska det komma en elektrisk boll här. Okej. Det finns. Jag laddar ner. Men det var långt det jag redigerade. Hej. Den kommer nästan bli varm. Va? Så är det. Min andra korv. Vill du veta en sak som hände med korven förut? Jag led. Jag satt en spets i den. Och den fick lida. Och den led i 100 år. Tills den blev en korv. Alltså väldigt bra mukbang. Jag har ingen idé. Jag vill bara äta korv framför kameran. Skål! Och jag har faktiskt egentligen ingen stor. Okej, vad tycker du om det här? Och det här brödet är inte sponsrat, men det är gott. Ja, men det är sånt här extra gott, extra fluffigt och extra mjukt. Som det står på paketet. Ja, alltså jag skulle säga 9 av 10. 8 till. Okej.
Aj. Choklad. Nej. Alltså jag tror vi måste klippa ganska mycket fram, du vet. Mm. För det här kommer inte bli kul. Alltså jag har bara ätit en korv. Gud vad gott. 2 korvar kvar. Det har gått 6 minuter. Det här är min andra. Jag satt jakttryck inte på en stund. Vad är det? Aj, ja. Jäklar vad den var. För helvete vad den var. Ja, den är ju svagare. Aj, sluta! Tänk att det är en hund i ett bröd. Och jag bara... Aj, alltså sluta! Det här är min bror Pelle. Sticka upp det då. Nej. Ja, nej men oj, men aj, nej. Jag tror det är time för låt. Ska vi åka nu? Ska vi åka? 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 Ja, det ska vi. Med grabbarna ikväll. Vi ska åka nu. Vi ska åka. It's time to moonwalk. Vi ska åka nu. Vi ska åka. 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 It's time to moonwalk. Vill du moonwalka? Ja, det vill jag. Vill du moonwalka? Ja, det vill jag. Sick and tired of feeling, so sick and tired of dreaming, 'cause I always wake up. Ja.
10? Kakan. 9 av 10. Jättegod. Dream. Det är Dream SMP alltså. Ja, men det här är ingen sponsor för Dream är typ som sämst. Alltså det är kakan. Va? Alltså köp inte Dream, alltså det var fett äckligt. Vi sponsrar inte det här. Ja, men jag vet Det inte. låter som vi sponsrade. Vi är inte sponsrade av Dream. Så du drömma. Bara Dream. Ja. Äsch. Det var inte godis. Ja. Ja, jag tror det är slut nu. Hejdå! Vi syns snart! Det är nog den sämsta videon vi någonsin har gjort.